Tjena, läget? Det är mitten på augusti och ni är säkert lika nyfikna och spända över hur det har gått med min tomatodling som jag är. Ja, jag har väl tjuvkollat lite grann, det måste jag väl erkänna. Jag tycker att det är så roligt för det har verkligen gått över förväntan. Det har kommit massor med tomater. Massor! Jag vet inte vad jag ska göra av alla tomater. De här tomatplantorna var ju någon form av busktomatplanta som inte skulle bli så stora. Men jag har klippt ner de här. Ni fick tyvärr inte vara med på det för jag fick feeling och satte igång här förra helgen. Och var tvungen att klippa ner. De var ju så här höga. Med massor med grenar som skymde allt ljus på tomaterna. Så jag var tvungen att klippa ner dem massor. Och jag har fått höra att såna här busktomater ska man inte tjuva. Alltså plocka de här skotten som kommer i klykan mellan stammen och grenverk. Utan det skulle bli en stor buske som skulle bära väldigt mycket frukt. Och mycket frukt har det blivit. Men en hel del av de här grenarna har varit så det har varit så tätt här så att det har varit så mörkt. Så de här små sidogrenarna har tävlat om ljuset. Så de har ju gått upp som blivit väldigt, väldigt långa och smala. Och orkar därför inte bära någon frukt. Men så här i facit i hand så jag tror jag hade 30 tomatplantor från början i den här lilla boxen. Och det är kanske vi skulle haft 10 eller 5 tomatplantor här. Så vi hade fått plats med lite sallad eller någonting annat också. Det har inte blivit så. Så att jag brukar ju gå stort när jag kör grejer och det gjorde jag ju. Men drivbänken blev ju alldeles för liten istället då. Men superroligt. Så idag ska jag faktiskt plocka en del. Det är 12 augusti idag. Så det är lite första skörden idag. Och en hel del av dem har faktiskt nästan övermognat här. Så att det är hög tid att plocka ner en hel del av det här. Och lätta lite grann på vikten också på grenverket. Och eftersom att jag inte kunde ha de här fönstren för här. Så har jag också varit tvungen att ha ett nät. Det har väl resulterat i att jag inte riktigt har orkat komma hit och titta till dem så ofta som jag kanske borde. Nu var det så mörkt här för det var så mycket grenar så att det har inte blivit några ogräs i alla fall. Men nätet fastnar ju överallt. Och till och med så att plantorna hade vuxit igenom och skjutit grenar ovanför nätet när jag tittade till dem här förra veckan. Här ser vi tydligt en gren som har fått för lite ljus. De här tomaterna var helt skuggade. Men faktiskt gulnat nu på en vecka. Och det är alldeles för tungt för de här plantorna. De orkar inte hålla upp all frukt. Så de har ju böjt sig allihopa. Jag har försökt binda upp dem nu men om man lyfter dem och drar i dem nu så går grenarna lätt av. Så har de spruckit några stycken här. Det tyder väl kanske på att de är övermogna. Jag vet inte riktigt. Jag har lite angrepp av det myror och grejer här. Jag tänkte det är väl bara lika bra att sätta igång och plocka. Jag tog en sån här plastback från Bauhaus. För övrigt riktigt bra plastbackar. Det är ett tips. De finns både i täckta varianter och som den här med nät då. Så att, det är ett tips. Får vi se hur länge det tar innan den blir full. Och då är frågan om man ska plocka dem, man ska klippa ner dem eller om man ska plocka dem utan den här lilla blomman. Jag har fått för mig att de håller längre om man behåller blomman. De här gröna, de brukar mogna inomhus. Jag trodde att man skulle lägga dem varmt och ljust, men de ska tydligen ligga svalt och mörkt. Har jag läst på. Det var en lite rolig tomat med en liten näsa på. En liten fundering här då. Ska man plocka de här som är inte liksom klarröda,
de är lite mer orangea. Smakar väl. Den är lite syrlig fortfarande. Så smakar en som är helröd också. Här är en som är helröd. Den är lite nästan sprucken. Den var mycket, mycket bättre. Jag tror jag avvaktar med några av de här halvorange-röda till nästa helg. Så tar vi de här som är helt klara. De kommer förstås mogna lite grann även när de är skördade. Men den här var otroligt god. Riktigt bra. Nu kommer jag inte ihåg vad det här var för sort. Jag har någon liten påse kvar från de här fröerna. Men jag skriver väl det här nere då. Ursäkta smackandet, men så här smakar tomater. De här man köper i butik smakar mest vatten. Man skulle lika gärna kunna käka gurka eller sallad eller någonting. Smakar faktiskt väldigt lite om köpetomater tycker jag. Nu plockar vi vidare. Jag klipper fram dem lite grann. Jag tror att de kanske mår bra av lite ljus. Eller också dödar jag busken. Ni får väl skriva i kommentarerna här om jag gör fel. Det gör jag säkert. Men solljus kan ju inte vara fel. Här kan man väl säga att jag inte riktigt hann med. Det är någon annan som ätit upp den här. Kanske blir nästan mer beskärning än skördning idag. Men om någon vecka till så är de riktigt bra. Det är massor med smala grenar som växer ända nerifrån. Som letar efter ljus. Som blir så långa rankor. Blir det frukt på den här så orkar den ändå inte bära upp det. De åker. Så det är nog inte fel att tjuva busktomater också. Här har jag hittat en gren som har utvecklat sig och blivit en helt egen planta. Jag vet inte om ni ser den här. Jag tänkte jag binder upp den så får det mer ljus till dem under. Jag har bundit upp den här. Vilket gör att de här får ljus. Det är svårt att bända upp de här och hänga upp dem för att då går de av. Tjena, nu har det gått en vecka. Jag har säkert samma kläder som förra veckan, men när ni ser tomaterna så kommer ni se att det har hänt grejer. Kolla här. Så min åtgärd att beskära ner de här buskarna har givit frukt. De har fått mycket, mycket mer ljus och har mognat massor. Vissa är till och med övermogna. Så att jag skulle kanske ha plockat lite hårdare förra helgen. Tänkte ställa er här borta nu så plockar jag av det här så ska ni få se hur den här backen kommer se ut sen. Undrar om den kommer räcka. Jodå, det gör den nog. Nu kör vi! Kul med lite sällskap idag.
Så, nu har jag plockat av dem ett varv till. Och som ni ser så är det hur mycket som helst. Jag tror att jag måste skaffa en större back. Och kanske en sån här, typ som en brödback, men som är lite lägre. Jag är lite orolig att det är för högt tryck på de här i botten nu. Sen kommer ju det roliga bekymret med vad gör man av så mycket tomater. Kommentera här nere om ni har något bra tips på hur ni gör med era tomater. Jag lägger dem här i källaren så länge. Tack för att ni har tittat. Like och prenumerera som vanligt så blir YouTube glada. Och lite kommentar då. Första året som tomatodlare har det gått riktigt bra för mig. Hur har det gått för dig? Kommentera här nedanför så får vi höra hur tomatsäsongen har gått runt om i landet. Och jag är supernöjd. Och för mig så har det varit, jag har ju tänkt att odla här på sommarstugan tidigare, men vi har ganska högt, jag har tänkt att odla potatis, men vi har ganska högt tryck på vildsvin här, vilket gör att jag inte riktigt har vågat göra det. Men den här lådan har ju gjort hela skillnaden för att få upp det från vildsvinsbök, och bevattningssystemet ska jag säga också har gjort hela skillnaden. Så att jag slipper springa här och vattna. För även om vi har bott här hela sommaren så har inte jag sprungit här nere. Som ni ser så har jag glömt att tjuva tomaterna. Så att bevattning, så man slipper fundera på det, har gjort hela skillnaden. Man kan vara borta i 2 veckor utan att göra någonting. Så att summa summarum, superroligt. Och det blir garanterat ett par skördar till härifrån. Det tror jag inte att jag kommer filma. Då kommer jag säkert filma någonting annat istället. Så like och prenumerera så ses vi nästa gång. Tja!